Takk i vakte. Det flink. Jag är så skit, det spärrt jag av. Ja, för det är kvart jag har minnet av det som var det i sig. Det är så. Så vi. Hur ser Spikey? Kom här långs. Ja! Hur tar jag? Balletje, wachten. Wachten. Dat is flink. Wacht hè. Dat is een grote jongen hè. Dat is een grote jongen.